man ska se utifrån vårt brand som land, som nation, så är vi historiskt sett positionerade ganska både neutrala men också väldigt goda. Men jag skulle säga att det som är snabbast växande är liksom externt i kommunikationen i internationella sammanhang. Det är inte, skulle jag säga, det brottsstatistik som många pratar om, utan det är det att vi rör oss högerpopulistiskt. Jag tror inte de flesta vet eller förstår hur länge det har pågått och hur länge vi har blivit påverkade. Sveriges demografi, 20% är utrikesfödda. 25% har utländsk bakgrund. Jag tror de flesta vet nog inte om att 33% har minst en utrikesfödd förälder. Hur ska man tänka kring det här då? För att det finns ju en del sådana echo chambers också som tänker, nu är det the big replacement här. Jag tror att allt fler börjar förstå att köpstyrkan ökar ju ganska snabbt bland även de grupper som man inte trodde hade en köpstyrka förut. De bolag som har landat i vad en svensk idag är, de bolag har man sett vinner. Killgissning, vet du vad det är? Berätta. Det är kvalitativa undersökningar. Det är när du gör intervjuer på 20 pers som ska representera halva befolkningen. Just det. Det är och det kan man fantastiska göra själv. killgissningar. Ja. Som företag också. Susan Horie Lindberg, Ja, välkommen hit. tack så mycket. En fellow datanörd. Ja, det kan man ju säga. Ja, men jag tror att det är du som har sagt det vid något tillfälle själv. Att jag är datanörd? Ja, jag tror du sa det när vi pratade i telefon. Ja, vad intressant. Ja, kul att jag identifierar mig själv som datanörd. Datanörd i bemärkelsen då att du håller på med massa data. Ja, absolut. Ja, men det ligger ju helt klart sanning i det. Medan jag då är kanske mer en klassisk datornörd då istället. Ja, om man så vill. Det låter som att min son hade trivts här. Väldigt bra, ser jag. Ja, vad kul. Skönt att grupperas ihop där. Ja, jag tänker det. Ja. Och du och jag ska snacka lite data och statistik idag, tänkte jag. Kan inte du berätta kort, för du kommer ju från det här företaget Perspektivo. Perspektivo. Jag stavar alltid fel. Perspektivo. Du är inte den enda, så det är helt okej. Exakt, och då får din konkurrent, eller vad det är, många gratis klick ju. Ja, de är inte konkurrenter, men det finns någon annan. Ja, exakt. Ja, det är ett portugisiskt namn för perspektiv. Egentligen. Så det är inte mer konstigt så. Men vad var frågan? Förlåt. Berätta lite grann om liksom, vad är det för typ av data som ni samlar och hur används det? Ja, just nu så är det en panelundersökningsplattform. Vi är ett SaaS-bolag som ser till att vi har representativa paneler. Det som många andra bolag sysslar med, panelundersökningar av olika slag. Det gör vi också. Skillnaden är bara att vi är de enda i Norden som har helt representativa paneler, det vill säga paneler som speglar hela samhället i hela Norden. Så att även de grupper som många undersökningsbolag, eller i den branschen som vi befinner oss i, undersökningsbranschen, inte når, de når vi också. Så vi har högre tillförlitlighet i våra undersökningar än snittet. Det låter ju bra. Det tycker jag. Det hoppas jag. Och varför ska man liksom bry sig om den här datan då? Om man tänker att man är en vanlig lyssnare, entreprenör eller icke-entreprenör. Ja, men generellt sett ska jag säga att statistik och data är väl verktyg för att fatta bra beslut. Om man utgår från magkänsla, ja, man kommer kanske en bra bit och man har ju liksom en viss kompetens och kunskap. Men ska man driva bolag, då behöver man utgå från andra parametrar eller andra verktyg än endast magkänsla. Då kommer ju data och statistik in, givetvis. Och då ska ju det vara bra kvalitet på data och statistiken. Idag så fattas det väldigt viktiga beslut på data som inte riktigt är tillförlitligt nog. Och det är väl där den största utmaningen är. Så jag skulle nog säga att varför det är viktigt att tänka på representativitet, det är inte bara att det är liksom det inkluderande perspektivet, utan det är tillförlitligheten och det är kvaliteten i datat. Du vill ju fatta beslut på bra grunder. Därav vikten av data som faktiskt speglar alla i samhället och inte bara vissa. Är det företag primärt eller är det liksom politiska beslut som fattas med, alltså vilka är era kunder generellt sett? Man kan säga generellt sett i undersökningsbranschen så är alla kunder, alla som beställer någon form av underlag, beslutsunderlag. Det kan vara allt ifrån, som du säger, politiker till kommuner, myndigheter, sen givetvis privatsektor. Jag skulle säga de flesta branscher beställer undersökningar. Men vi finns ju ganska mycket inom fastighetsbranschen, consumer brands, myndigheter, kommuner och media är de största vertikalen som vi har och utvecklar. Men det, jag skulle säga generellt sett kan man beställa från oss eller använda perspektiv om man behöver beslutsunderlag.
Behöver beslutsunderlag. Nice. Bara liksom, jag har ingen koll. Vad är en panelundersökning kontra liksom, om vi tänker på de här SIFO och jag är ju ingen undersökningskunnig person. Nej. Guida mig igenom den här världen. Ja, nej, men det är nog många som inte är det. Och det är väl helt normalt. Jo, men jag skulle nog säga, om man ska hårdra det, Perspektivo sysslar med, som jag sa då, panelundersökningar. SIFO gör ju delvis också det. Det finns ju många undersökningsbolag som har paneler. Och paneler innebär egentligen individer som svarar representanter, typ? Ja, jag skulle säga vanliga människor som får svara på undersökningar. Så, vissa bolag sysslar med undersökningar i form av att de ringer upp personer slumpmässigt och ställer en massa frågor om man är villig att svara. Utmaningen där är allt färre vill liksom stanna upp i sin busy vardag och svara på en massa frågor. Man ser också att de så kallade svåråtkomliga grupperna inte riktigt nås för att man kanske kommer från ett land där man har blivit förföljd eller där man känner att liksom staten och så vidare liksom lyssnar på en där man inte vill att de ska lyssna, och då är man inte jättebenägen på att lämna ifrån sig information via telefon. Det är skillnad i trust till datainsamlings... Exakt, så det finns liksom lite utmaningar, men det finns en del som då jobbar med att ringa upp, och så finns det de som skickar ut papper. Mycket fastighetsbolag skickar ut till exempel till sina de som bor i ens fastigheter och de som rör sig i ens fastigheter. Vad tycker du om det här? Om ditt boende? Vad kan vi göra bättre? Sopsortering och så vidare. Och så finns det de som har liksom färdiga paneler, det vill säga att de är digitala. Man registrerar sig som individ att vara med i en panel. Man samlar poäng och så får man ut vouchers. Vi har ju det sistnämnda då. Skillnaden är väl att vi bara säkrar att den är helt representativ. För vi har ju utvecklat metoder som gör att man faktiskt når ut till alla grupper. Och så drar vi in paneler som är representativa. Och sen jobbar man såklart med vouchers, och vi lägger till att man kan ge ifrån sig poäng eller ge sina poäng till civilsamhällets organisationer om man vill ge tillbaka. Så att man känner att det finns ett ekosystem där man ger tillbaka. Men det är en panel. Men får jag bara fråga, hur många brukar man liksom tillfråga i en sån här panel? Ja, det beror på vad utgångsläget är. Hur många ska de här representera? Om du säger att om du har en nationell undersökning, då kanske vi landar på någonstans 1500 och 2000 personer för att det ska vara statistiskt signifikant. Och då är det en digital leverans av data via den här plattformen då? Ja, korrekt. Via en dashboard som är helt intuitiv. Så att man kan klicka sig fram själv. Vi brukar säga att det är viktigt att Ann-Britt på kommunen ska kunna förstå och använda den. Man ska inte behöva analytiker. Måste ju få lite hjälp. Men jag tänker att då är det väldigt viktigt att ni har bra koll på er data gällande de här representanterna som sitter i panelen. Så att de verkligen är representativa också. Hur säkerställer ni det då? Det gör man både genom att, som sagt, de här initiala metoderna, som jag inte kan gå in på detalj, men hur vi liksom får in våra panelister helt digitalt. Det är, kan man säga, säkra första steget. Av att man kanske är Varför kan du inte gå in på det? Bryter du mot GDPR? Nej, det gör det verkligen inte. Men det är liksom lite av en secret sauce hur vi jobbar. Så det är företagshemlighet eller vad man nu säger. För man undrar ju hur vi har lyckats och ingen annan har. Och så. Och sen, det är liksom första momentet. Så när man kommer in så svarar man på ett x antal frågor. När man ska checka ut sina poäng, då är det BankID som gäller. Just det. Så det finns ju många steg däremellan som säkrar att... Och sen har vi såklart, som många andra har, det är vi inte unika med, att man upptäcker så kallade speeders. Om man sparar frågor för snabbt, bara för att få poäng. Det upptäcks i systemet. Ja. Exakt. Eller om man svarar inkonsekvent eller märkligt. Jämfört med att det liksom deviates, alltså det skiljer sig för mycket. Så detekterar det också. Så det finns väldigt många kvalitetsmoment. Och det är superviktigt givetvis. Jag tänker annars, de andra stora aktörerna inom data är ju liksom de här stora techbolagen. Ja, jag tror att man får skilja. Ja, absolut. Jag tror att man får skilja på liksom vilken slags data. Och men vi som techbolag också. Ja, men ni har ju frågor som ni ställer. En techplattform snappar ju upp data av beteendemönster. Exakt, och det är där som är skillnaden. Vi jobbar ju då med mer statistisk data. Det vill säga att vi samlar in människodata. Sen jobbar vi också såklart med öppen data. Det ser sig självt. Det är liksom the bare minimum. Man kan ju skrapa hur mycket som helst. Det finns ju mycket data där som gör att liksom det blir mer kraftfullt. Men nej, vi har inte en plattform som gör att man kan följa människors beteenden automatiskt. Och den typen av data på aggregerad nivå, nej. Fattar. Det var ju en datapunkt som jag såg att 24%
generellt sett vill flytta ifrån området som de bor i, som jag läste att ni hade tagit fram. Den är ju ganska subjektiv ändå. Liksom. Alltså det är en väldigt hög siffra, 1/4 av alla vill flytta någon annanstans. Till att börja med, liksom när man samlar in den typen av data, hur säkerställer man att folk som sagt inte bara liksom kryssar i någonting eller att de tycker det på riktigt? Eller liksom, hur säkerställer man att datan är korrekt? Ja, men det är några steg som jag nämnde tidigare. Sticker man ut i svaret för mycket, men då får man ju titta på vad beror det på. Liksom, ser det ut som att man kanske har svarat bara för att få poäng? Som sagt, speeders också, svarar man för snabbt. Det är inte rimligt att svara en sån enkät till exempel på en halv minut. Man förstår att det tar ett x antal minuter. Och det tredje är givetvis att titta på hur ställer vi frågan? Och finns det uppföljningsfrågor som bekräftar logiken så att säga i det. När det kommer till liksom slutsatser kring det där att 1/4 vill flytta någon annanstans. Har ni några sådana baserat på den siffran? Alltså du menar varför, eller hur menar du? Exakt, varför? Alltså, för det är sjukt intressant information, men vad gör man med det liksom? Ja, men precis. Och det här var ju en executive summary så att säga. För rapporten skickas över till en större kund. Det vill säga hela insiktsarbetet kommer ju dit. Och där kommer ju det fler detaljer. Vilka grupper är det som i högre utsträckning väljer att lämna och varför? Så att givetvis så måste det ju finnas det. Men en executive summary eller kanske en liten teaser av det här slaget ska ju göra just alltså teaser, vilja liksom skapa en nyfikenhet. Men om vi dubbelklickar just på den datapunkten, för jag tror att du sitter på mer information här än vad jag fick fram. Vad var det för typer av grupperingar som känner så? Vilka områden är det? Äldre personer generellt vill stanna i sina lägenheter eller sina bostäder i mycket större utsträckning än yngre. Och då behöver man inte vara under 25 utan det skiljer sig inte så stort 60 och under. Just det. Okej, men jag tänker för det är väl annars ganska normalt att om man är ung att man vill flytta runt lite mer. Ja. Men det är inte så liksom, alltså jag tänker mest är det på grund av att områdena i sig är osäkra eller otrovärda att bo i eller någonting sånt där. Ja, man kunde se till exempel att man upplevde att i ganska mycket högre utsträckning att fastighetsbolagen inte jobbade med social hållbarhet. Så de sociala frågorna, att det brister lite i det. Vad är social hållbarhet? Ja, men social hållbarhet är allt ifrån, alltså om man tänker miljömässig hållbarhet, det är klimat och så vidare. Men social hållbarhet är mer kopplat till människan. Just det. Så att allt ifrån frågor som rör och berör ekonomiska förutsättningar till exempel, personer som inte har lika bra ställt, inkluderingsfrågor, jämlikhet och liknande. Till exempel trygghet som många pratar om dessa dagar ingår också inom ramen för social hållbarhet. Jag tänker på alla de här skjutningarna ute i förorterna. Alltså, har ni någon saftig statistikkoppling till otrygghet? Det har vi nog. Vi jobbar väldigt mycket regelbundet med att titta på det. Mycket för att det handlar om att även det datat som kommer ut kring trygghet inte alltid är representativt för de som är där ute. Oavsett om det är i Rosengård där jag kommer ifrån eller om det är Rinkeby eller likt. Men jag skulle säga generellt sett att det finns absolut en känsla av otrygghet. Men det finns en enorm känsla av stolthet som väldigt sällan kommer fram. Man vill ju inte att det ska vara så. Det är ju en extremt liten grupp som begår brott. Och det är väldigt många som känner av det. Och det är ju superintressant, du som sitter här då som dataexpert. Liksom, för det känns ju som att varje dag så är det ju något snack om någon skjutning eller någon mord eller någonting sånt där. Alltså hur stor procent eller hur stor del av befolkningen är det som håller på med sånt där? Finns det något det koll? Finns säkert någon. För det känns ju som att det är varannan människa om man läser liksom rubrikerna nästan. Ja, men så här. Jag tror att generellt sett, om man ser problemen i proportion med hur mycket det kommuniceras, så är det liksom en överkommunicerad förlopp, eller vad man ska kalla det, ett fenomen, överkommunicerat. Absolut. Jag menar, vi har ju utmaningar som inte alls kommuniceras, men som kanske bör i mycket större utsträckning. Så att man har ju förstått givetvis att det är någonting som många bryr sig om och tänker på.
Sen är det liksom hönan eller ägget. Är det media som skapar rädslan eller är det rädslan som skapar media? Såklart. Men absolut tror jag det är överkommunicerat. Men om vi kikar på grova brott, för det brukar ju vara så också att utrikes ifrån och in så lyfts ju också Sverige fram då som att det är mycket våld eller jada jada. Alltså hur ser det ut kontra Finland, Danmark, Norge? Ja, jag tror att det råder lite olika åsikter tyvärr. För det är åsikter mycket man går på i de och det är därför du är här, för att precis. Gallra. Jag tror att Sverige absolut är det överkommunicerat även i internationella sammanhang. Även internationell media. Men är det kontrasten? För vi är ju ett neutralt jävla helylleland egentligen. Ja, jag skulle nog säga att det är så, absolut. Vi är ju, om man ska se utifrån vårt brand som land, som nation, så är ju vi historiskt sett positionerade ganska både neutrala men också väldigt goda. Om du förstår vad jag menar. Ett liksom en fredfull nation. Ja, men säkert och öppet liksom. Ja. Nu är ju inte liksom vi har ju ompositionerat oss ofrivilligt eller frivilligt, lite beroende på hur man vill se det. Vi anses då givetvis vara lite mer otrygga, men vi är ju absolut inte neutrala i internationella sammanhang. När det kommer till hur vi väljer, sidor vi väljer att ta. Det har vi liksom inte historiskt sett gjort så där mycket som vi gör nu. Du tänker på NATO då? Ja, men till exempel. Så. Men jag skulle säga att det som är snabbast växande liksom externt i kommunikationen i internationella sammanhang, det är inte, skulle jag säga, det brottsstatistik som många pratar om, utan det är det att vi rör oss högerpopulistiskt. Just det. Men det känns ju också som en väldigt så här, global trend på ett sätt. Absolut, men det är liksom, man förväntar sig inte lika mycket av Sverige. Tyskland rör sig ditåt, men Tyskland har en historia. Men typ alla europeiska länder och USA. Och, nu är väl det spekulation om inte du har någon datapunkt på det, men alla de här så kallade liksom, trollfarmar och liksom, om vi nu ska dra in Putin i mixen här också. Alltså, ser du någonting från ditt perspektiv gällande påverkningskampanjer och dess inflytande på den högerpopulistiska vågen, om man så vill? Jag skulle säga det mest intressanta med den typen av påverkanskampanjer är att det har pågått så oerhört länge. Att jag tror inte de flesta vet eller förstår hur länge det har pågått och hur länge vi har blivit påverkade omedvetet. För det finns ju periferikommunikation, det vill säga att du utsätts i periferiet för en viss kommunikation som gör att när du slutligen ser den framför dig så blir inte du förvånad, chockad eller liksom, du blir lite jag ska inte säga apatisk, men kanske neutral till det. Just det. Vad skulle det kunna vara, bara som ett exempel? Men jag skulle nog säga till exempel om du tittar på, scrollar på Facebook. Just det. Och så finns det ju liksom ads på höger vänster sida kan det vara ibland sådär. Och då kan ju det komma upp lite så här rubriker eller några bilder om liksom hur invandrare förstör eller hur generellt sett högerpopulistisk liksom påverkanskampanjer av olika slag. Du tänker inte på dem, för det är inte det du är där inne för att titta på. De är i periferiet. Subliminal messaging. Correct. Och då när du ser dem i tv-reklamen som liksom kampanjer av olika slag, eller när du ser det framför dig på så olika diverse kanaler, så blir inte du lika negativ till det. Mer neutral. Man vill ju gärna hellre neutral än negativ. Alltså om du förstår vad jag menar. Så, att man bara, men det är inte hela världen. Det där är ju inget konstigt. Fast det är ju oerhört märkligt. Vad tycker du om Facebook? Använder du Facebook själv? Jag använder, alltså, jag tror Facebook är ett bra verktyg om man använder det rätt. För rätt ändamål och bra ändamål. Det finns ju fortfarande väldigt många som använder det. Och framförallt grupper som ofta anses vara svåra att nå. Men jag tror absolut att det finns utmaningar med Facebook. Och jag använder själv privat inte Facebook mer än att hålla kontakt med vissa släktingar som också har Facebook. Men det är ingen social kanal jag använder. Nej, grejen är alltså bara reflektion själv. Jag var ganska tidig på att hoppa på, eftersom jag gillar att liksom testa. Men märkte ganska snabbt där att liksom, det här håller på att spåra. Och som du sa, de här periferiannonserna, det är mycket så här, de bara tar en random kändis, typ Zlatan, och så är det någon jättekonstig grej. Och så, alltså, eller Bianca eller Bard eller whatever. Liksom. Alltså, det är bara namn och så är det konstiga rubriksättningar. Och nu känns det som att jag hoppar in lite grann och kollar om man använder det korrekt.
man sätter upp sina interna grupperingar och kommunicerar då, liksom, mellan släkt och vänner och sådär. Det är superfine. Men för mig då som inte har varit på den plattformen och gick in och kikade nu lite grann. Alltså det är bara, alltså vartannat är ju bara konstigt, liksom random påverkan på ett eller annat sätt. Och det behöver inte vara påverkan att man ska tycka något, utan bara liksom så här, hjärndött liksom, ja, men alltså oerhört. videocontent. Oerhört. Det finns, man kan säga så här, det fördelen med Facebook är att det finns så mycket utrymme för kvalitetsannonsering, om du förstår vad jag menar. För att det är inte många som faktiskt är där på det sättet som man var förut. Så det finns utrymmet finns ju för en ganska intressant grupp. Väldigt heterogen grupp, givetvis. Men jag tycker det intressanta är att man jobbar ju ganska mycket, jag vet inte om du minns, under en period så jobbade man väldigt mycket med annonsering som innebar att man skulle opta in svar. Just det. Och då skulle man liksom svara på, vem är du som person? Och då kommer du få en, liksom, jag vet inte om det var horoskop eller allt möjligt. Liksom så här. Och det i sin tur ledde till att man samlade in den typen av data för att använda sen i påverkanskampanjer. Jag tror att kunskapen kring den typen av påverkanskampanjer är ju otroligt låg fortfarande. Och mycket tänker jag, men vi har ju till exempel Internetstiftelsen vars uppgift är att säkra liksom, att information kring internet och hur det ska användas och all säkerhet och trygghet bör ju liksom skalas upp i mycket högre utsträckning. Ja. Och man bör ju också fokusera väldigt mycket på de grupper som ännu inte har kommit dit alls. Och bland annat är Facebook-användare den gruppen. Ja, men det känns ju som att det är många äldre som rör sig där just nu. Det är mycket äldre, det är mycket minoritetsgrupper som väldigt sällan får kommunikation till sig kring det här, vill jag säga. Så det finns en del att göra, tror jag. Exakt, och det hörde jag också någon smart människa liksom diskutera att vi har byggt upp en struktur kring media under liksom hundratals år kring liksom regulatoriska åtgärder, vad man får kommunicera, hur man ska säkerställa att det är korrekt data och så vidare. Och sen helt plötsligt så kommer de här plattformarna och bara, det är en fri kapitalistisk marknad med ett fönster rätt in till våra barn i princip. Och där sitter vi nu, liksom 15 år senare och har fortfarande inte kommit ikapp. Jag tror det finns ju för- och nackdelar med det. Jag tror att skapa lagstiftning för att liksom bibehålla en trygghet är ju oerhört viktigt. Jag tror däremot att man får ju liksom balansera det med innovation och alltså innovationstakt, om du förstår vad jag menar. Det finns... Jag tänker där att regler och politik kommer ju alltid 10 år efter, så att de har ju inte en chans mot... För att jag menar, du menar att innovationstakten kommer ändå... Ja, men Facebook är ändå, så fort det kommer någon sån här GDPR-historia så i Facebook, de samlar de in data på ett annat sätt. Liksom. Då har de, ja, absolut, man ligger ju lite före, man säger, men det gör innovationstakten i den politiska världen är ju kanske inte lika snabb. Nej, på gott och ont även där, vill jag säga. Men jag tänker att diskussioner kring till exempel AI väldigt mycket, kring hur viktigt det är att säkra fairness och liknande. Alltså, AI har en förmåga att diskriminera om man använder den typen av felaktig data och så vidare. Jag tror absolut att det behöver finnas lagstiftning kring vilken slags data ska få användas för modeller som därefter liksom påverkar människor på olika sätt. Det man ska undvika, tycker jag, är att sätta lagstiftning som gör att den utvecklingen går för långsamt, så att vi i Europa hamnar efter Asien. Staterna, absolut staterna, men Asien, som är jättestort. Så det är väldigt heterogent. Så när jag säger Asien, menar jag många länder där. Så att inte vi hamnar efter. Man vill ju inte riskera att dra ner innovationstakten. Problemet blir ju då att vi bara sitter som konsumenter. Att vi inte blir skapare av det som vi får. Jag skulle säga att vi är redan där. Ja, jo. Har du hört talas om TikTok? Jag har hört talas om det. Ja, det är det här nya coola. Det där lilla det är som bolaget. kidsen kör. Ja, exakt. Så att nej, det är Alibaba, det är alltså you name it. Men apropå data och liksom det som du pysslar på med, och AI känns ju väldigt ihopkopplat. Liksom, hur jobbar ni med AI och vad ser ni liksom i framtiden gällande data och AI? Jag tycker det är superspännande. Vi är väldigt pro AI generellt. Jag tror det vi inte kommer göra någonsin är att ersätta enskilda individen mot AI. Så att vi ser ju att det finns en uppsving av panelundersökningsbolag till exempel som ersätter individer med AI, alltså med ML-modeller av olika slag, där man jobbar med prediktivitet. Ja, men det känns ju som att då tar man ju bort stora delar av poängen.
Ja, man kan säga att hade det varit så att vi inte befinner oss i ett läge geopolitiskt som kommer då, alltså både klimatmässigt men också geopolitiskt som sagt, som kommer innebära jättestora demografiska förändringar i hela världen, så hade ju prediktivitet funkat bra. Om du förstår vad jag menar. Att ta fram prediktiva modeller är inte liksom, it's not a problem. Jag tror att förutsäga det oförutsägbara är jättesvårt. Ja. Därav att tillförlitligheten inte, jag tror inte på den tillförlitligheten. Jag tror inte på den kvaliteten av det som kommer därefter. Så att vi är jättepro AI som verktyg för att till exempel förhöja användarupplevelsen, förhöja leveransen, förhöja liksom... jag misstänker att ni använder AI för att hantera era datamängder på olika sätt också, eller? Absolut, det kan man ju göra, det gör vi. Men också tänker vi, nu kommer vi titta på att Ask Your Data, den här klassiska. Om Ann-Britt på kommunen får till sig sin dashboard. Man kanske både tycker att dashboard är enkel, men man kanske vill ställa frågor till sin data. Just det. Alltså bara så här, förstår vad jag menar? Att förhöja användarupplevelsen och förhöja analysen givetvis och den, alltså kvaliteten på analys och liknande, ja. Men att ersätta individer med AI kommer vi inte göra. Så att Inte där står. Inte under tiden jag är vd. Nej. Jag tänker det apropå liksom att det är svårt att förutspå framtiden. Ja. Det har man ju velat göra i alla tider. Ja. Men jag tror däremot att det... Singulariteten tänkte jag komma till. Ja, vad roligt. Men jag tror ändå att i slutändan kommer de bolag som står stadigt på the human-centric, liksom en human-centric approach, kommer vinna i längden. För det är det som kommer vara en bristvara. Och jag tror också att om vi ska liksom hitta en balans i livet här med AI i framtiden, så måste ju AI ha en god förståelse för människan. Så att det är bra om datan kommer ifrån människor och inte från vad AI tror om människor också. Det håller jag med om. Sveriges demografi. 20% är utrikesfödda. 25% har utländsk bakgrund. Vad är skillnaden? Utländsk bakgrund är när man har 2 utrikesfödda föräldrar, men man kan själv vara född i Sverige. Just det. Så att alltså 1 på 4 har utländsk bakgrund. Det är många, fler än vad man kanske tror. Jag tror de flesta vet nog inte om att 33% har minst en utrikesfödd förälder. Okej. Så var tredje är svensk. Vilka länder är mest representerade? Jag skulle säga mest utomeuropeiskt födda generellt. Så Mellanöstern, Subsaharan, Afrika. Ja, sen är det väldigt utspritt givetvis. Man har ju även Balkan som är inom Europa. Men jag skulle säga absolut högst utsträckning är det utomeuropeiskt födda. Jag tänker förr i tiden, på 70-talet, då var det väl finlandssvenskar? Ja, just det. Och det var intressant faktiskt, för att finska var ju det största minoritetsspråket i Sverige. Idag är det arabiska. Just det. Och finska kommer som nummer 2. Och hur ska man tänka kring det här då? För att det finns ju en del sådana echo chambers också som tänker, nu är det the big replacement här in action. Eftersom vi föder färre barn här som är blonda och blåögda som jag. Ja. Även om jag har 3, så jag drar mitt strå till stacken. Ja, perfekt. Tack så mycket. Check. Exakt. Men alltså, den här typen av data kan ju väcka känslor också. Jag skulle säga att det väcker ofta känslor i form av att man visste inte om det här. Man tänker att det är en liten minoritet. Sen är det ju givetvis en heterogen minoritet. Alltså man kan ju vara utrikesfödd och vara från Afghanistan, Syrien, Kina och så vidare. Så världen är stor. Eller liten, beroende på hur man ser på det. Men absolut kan det väcka känslor. Jag tror att lite beroende på vem man är som person och var man befinner sig i livet och hur väl man har det eller inte, så kan det väcka olika slags känslor. Så, absolut. Sant. Kan det vara. Men alltså den klassiska, om vi snackade om högerretorik tidigare. Jag menar så här, om man själv sitter i en pissig situation så vill man skylla ifrån sig. Då blir det en alltså lätt bensin på en sån typ av eld. Om man är mer liksom självdriven och bara jag skiter i vilket, jag ska göra det jag ska göra, så kanske man inte bryr sig så mycket.
Nej, men alltså generellt absolut. Det är att hårdra det, men det ligger väl något i det. Jag tror också, tittar man på... nu är inte jag någon psykolog, men jag tänker så här att är man inte i en bra situation i livet, då spelar det kanske inte någon roll vem man slänger ansvaret på. Alltså om du förstår vad jag menar, det blir ju en svår plats att vara på oavsett. Men om man tittar på exempelvis läkarkåren, det här pratar man ju väldigt sällan om, men 34% av alla läkare är utrikesfödda. Det är liksom en ganska grav överrepresentation av utrikesfödda inom läkarkåren. Vad händer om man får ta de här 350 000 kronorna och åka hem? Eller om man nu räknar hem. Jag tror de flesta räknar Sverige som hem. Men om man är... Så någonstans behöver man också ha någon form av matematiskt tänk. Jag tycker inte att vi alltid har det. Så att känslor är all ära, jag förstår. Men vi går ju back i, liksom, när det kommer till födelsetal. Det föds ju allt färre barn. Och det är också en global trend i västvärlden. Liksom. Det är absolut en global trend. Man ser att de som däremot föder fler barn är ju de som liksom är utrikesfödda eller har utländsk bakgrund. Det är människor som ser till att framtiden så att säga. Att det finns en framtid i Sverige också. Så att jag tror att vi behöver se det liksom, förstå ekosystemet, vi behöver förstå den större bilden. Men jag förstår givetvis också, alla har vi varit i jobbiga situationer i livet, att man kanske inte har den förmågan eller har möjligheten att se den stora bilden där och då. Men jag tänker på som mina liksom far- och morföräldrar. På den tiden när de föddes, då var det väl 100% mer eller mindre som var nästan liksom svenskfödda. Så att den här utvecklingen har ändå gått ganska snabbt. Den har gått väldigt, väldigt snabbt. Och om man liksom drar en rak linje framåt här, rent opolitiskt liksom. Alltså då känns det ju som att det finns lite substans bakom den här replacement-teorin, i alla fall in terms av att det kommer finnas fler utlandsfödda än svenskar vid något tillfälle. Jag skulle nog säga att det inte är utrikesfödda som kommer öka. Nej. Det är ju andra generationen svenskar. Färre blonda människor då? Min pappa är från Syrien. Hans familj är blåögda. Okay. Det vill bara vara väldigt tydligt att det behöver inte... Alltså förstår jag menar, när man säger absolut. Blond och blåögd, då kan det ju vara allt möjligt. Min mamma är däremot från Europa, från Makedonien. De är ju mörka. Och om vi drar ihop det här lite grann till liksom, ett affärstänk och marknadsföring och sälj och så. Så kan jag tänka mig att det är många som fortfarande kanske har bilden av att det bara är de här native ursprungssvenskarna. Sen kan man ju dra det tillbaka och säga att samer är mer native svenskar, men whatever. Men den klassiska blonda svensken då, i sin marknadsföring. Eller vad har ni sett för liksom, insikter kring det? Jag tror att allt fler börjar förstå att köpstyrkan ökar ju ganska snabbt bland även de grupper som man inte trodde hade en köpstyrka förut. Exempelvis vissa minoritetsgrupper. Framförallt vill jag säga. Oavsett om det är utrikesfödda eller om det är personer som bor i utsatta områden eller hur man nu liksom väljer att hårdra det. Man ser ju att den snabbast växande gruppen på universiteten är inte den inrikesfödda svensken. Utan det är ju antingen utländsk bakgrund eller utrikesfödda. Just det. Många gånger, inte sällan har vi sett att det är till exempel svensk-somaliska kvinnor. Så att därav att jag tror att alltså de bolag som har landat i vad en svensk idag är och vem svensken är och hur svensken förändras demografiskt och vilka fantastiska fördelar som kommer med det. De bolag har man sett vinner rent ekonomiskt. Jag fattar. Vad är svenskhet då? Det vet inte jag om jag kan svara på. Jag känner mig liksom, jag vet inte, vad är svensk? Är du utrikesfödd eller utländsk bakgrund? Jag är utrikesfödd och har utländsk bakgrund då. Var föddes du? I Makedonien. Makedonien? Jag var 4 när vi flyttade till Sverige. Vad händer i Makedonien? Det händer mycket. Bra saker skulle jag säga. Det är liksom en teknologisk framfart. Sker i Makedonien, det är jag jätteglad för. Men sen har ju de korruptionsutmaningar och dylikt som länder med omnejd har. Så att det finns en del att jobba på. Väldigt, väldigt litet land. Lika stort ungefär som Skåne.
Okej. Så att vi pratar, jag tror, är det 3,5 miljoner invånare max. Och det är ändå ganska mycket för en yta på storlek av Skåne. Är du där någon gång? Har du en relation dit, till det landet? Ja. Min mamma är ju från Makedonien. Jag åker dit ungefär en gång om året. Åker till mitt andra hem. Okej. Vilka är liksom de största kontrasterna mellan det samhället och det svenska som du upplever det? Alltså för min del, jag vill också säga, jag är ändå ganska privilegierad kvinna. Jag bor i city, även om jag är uppvuxen i Rosengård och har föräldrar som bor kvar där, så har jag ändå gjort en så kallad liksom förflyttning eller klassresa, om man vill kalla det. Mina föräldrar är båda akademiker. Och jag menar, jag driver ett bolag, det går ganska bra och så vidare och så vidare. Men jag kan fortfarande liksom jag kan inte säga att jag blir så ofta diskriminerad längre så. Men jag känner mindre, vad ska man säga, diskussioner som kan uppkomma i Sverige. Uppkommer inte i Makedonien för mig. Okej. Så att, men vad bra svenska jag har. Det var ju några år sedan, men jag har absolut hört det. Men till exempel så här, frågor som rör och berör nationalitet, etnicitet eller liknande. Så att jag kan gå till exempel runt i Makedonien, även om jag inte är hel makedonier, för min pappa är från Syrien. Så går jag runt och liksom rör mig fritt på något vis. Förstår jag menar? Men rent visuellt så sticker du inte ut då på något sätt? Typ. Eller? Nej. Eller är det eller? Nej, jag tycker inte att jag sticker jättemycket ut här visuellt heller. Nej. Jag ska vara ärlig och säga, jag tror inte det. Jag har ju... Jag tror inte alltid att det kanske är så. Men man kommer i diskussioner där men var kommer du ifrån? Jag kanske inte är, som du säger, blond och blåögd. Så man förstår kanske att det finns någonting annat där. Min pappa hade ju i alla fall mörkare hår än vad du har. Så ja, att exakt. Olika. Min man, han är svensk, etnisk svensk. Och han är har också haft mörkt hår. Så jag tror bara liksom känslan av att hamna i diskussioner och situationer som jag inte skulle göra kanske i Makedonien. När det kommer till liksom identitetsdiskussioner. Jag vet inte om det makes sense, det jag säger. Jo, delvis. Men vad kan det vara för typ av diskussioner? För att alltså, jag har inga problem att om jag pratar med en ny person fråga men var kommer du ifrån? Men det där är också väldigt känsligt, liksom, den här är du född i Sverige-frågan. Och just den här skillnaden mellan utrikesfödd och utländsk bakgrund. Ja. För där kan ju någon bli kränkt också. Om man, alltså, eller det är i alla fall rädslan när man kommer in på den frågan. Okej. Ja, jag känner inte igen det. För jag har själv inga problem med någon fråga med var jag kommer ifrån. Nej, men det är väl det som är rädslan av frågaren. Att man ska uppleva som rasist eller någonting. Fan vet jag. Ja, vad tråkigt att du känner så. Jag känner inte så. Nej, gud, det var bara hemskt känsla att gå runt med. Nej, men jag tror så här, man förstår ju skillnaden när det kommer från nyfikenhet och inte, men jag tror de flesta, det kommer från en nyfiket håll. Det är väl jättenice. Jag vet inte, jag tycker inte det är något konstigt. Jag tror de flesta tycker inte det är konstigt heller. De flesta är nog däremot, liksom, man får ju, som frågar man en sån fråga, då kan man ju förvänta sig ett svar av olika slag. Jag tänker, vissa säger så här, men jag är från Skåne. Men kanske har föräldrar från ett annat land, men man identifierar sig med att man är från Skåne. Just det. Och då är det där den stannar, diskussionen. Om du förstår vad jag menar. Så jag tror det är lite olika. Jag säger att, ibland säger jag att jag är från Malmö, vilket jag absolut är. Oftast är det, jag säger att var mina föräldrar är ifrån. Just det. För det är så jag känner. Jag känner inte att jag kanske nödvändigtvis själv alltid är därifrån. Även om jag identifierar mig med både Makedonien och Syrien. Så säger jag att mina föräldrar är därifrån. Och då förstår man att det finns en annan koppling än svensk. Så det tycker jag inte är något konstigt. Men jag tror att vad gäller diskussioner som kan uppkomma, det är till exempel, men det här tycker jag är lite roligt. Och inte, om man ska vara ärlig. Jag är inte så bra med sarkasm, inte min starka grej, jag med min Aspergers. Men så här, jag träffar en person, jag berättar att vi kommer liksom in på diskussionen att jag kanske har en annan bakgrund. Till och med kan det ibland framkomma i den diskussionen att jag är uppvuxen i Rosengård. Just det. Vad tror du jag får för nästa fråga då? Känner du Zlatan? Nej, det händer och det gör jag. Men nej, jag får fråga, vad tycker du om gängkriminaliteten då? Just det. Jag har ingenting att säga till så mycket om gängkriminaliteten. Nej. Det var jättelänge sedan jag bodde i Rosengård. Det vore jättetråkigt om jag pratade om deras vägnar, de människor som bor där. Just det.
Alltså, förstår vad jag menar? Eller så. Så att jag tror att kopplingarna helt omedvetet går liksom en viss riktning ibland i diskussionerna. De diskussionerna har inte jag i Makedonien. Nej, jag fattar. Men apropå Rosengård. Ja. Jag har ingen aning, men nu känns det ju som att alltså för 10-15 år sedan var det ju mycket rapporter kring Skåne och gängen där. Men nu känns det som att det är Stockholms eller mer nationellt kanske överallt. Ja, men så som det ser ut i Rosengård så har det liksom våldsbrotten till exempel gått ner och dylikt. Den största utmaningen i Rosengård är inte brotten, alltså i form av våldsbrott. Det är fattigdom. Vad gör vi åt det då? Ja, det är inte tillräckligt. Jag fattar. Och utan att bli partipolitisk då? Har du någon bra idé? Ideologiskt, filosofiskt? Förbättringsåtgärd? Jag tror så här, generellt sett, när människor får vara med i utvecklingen av sitt område, sin stad, sitt land. Man ser ju att engagemanget ökar. Och det är engagemanget du vill åt. Oavsett vad man tycker, vilket håll man rör sig åt, så vill du ha ett engagemang. Och när det engagemanget släcks, då ser du den typen av resultat, eller vad man vill kalla det. Precis, och det är därför man ska försöka få folk att bo i bostadsrätter då, i den mån det går, istället för hyresrätter kanske. Jag tänker så här, även om man bor i hyresrätter så ska man kunna få tycka till. Därav att jag tror en av anledningarna till varför jag gör det jag gör är ju mycket för att säkra att alla får komma till tals. Och även när det kommer till liksom, vilka politiska frågor är viktiga för dig? Jag kan säga att i vår panel, när vi gör undersökningar och frågor, har du fått en undersökning till dig någonsin innan du har fått undersökning från Perspektivo? Jag kan säga att majoriteten har svarat nej bland de svåråtkomliga grupperna. Och då kan man ha bott här i 20-30 år. Då förstår du engagemangsgraden. Just det. Eller känslan av att kunna påverka går hand i hand med engagemangsgraden. Och känner man inte att man kan påverka, att man har någonting att säga till om, men då gör man inte det. Därav låga valdeltagandet. Gällande samhällsdata, om vi går ifrån lite grann det här med utländsk bakgrund och så vidare. Vi nämnde ju innan att det föds färre barn. Det upplevs kanske att det finns en större grad av ensamhet nu, i alla fall det som kommuniceras i vissa kanaler. Folk upplever att de har liksom mindre pengar kvar i plånboken efter shrinkflation och räntehöjningar och annat här efter de här senaste 5 åren nästan. Va? Alltså, har vi det bättre eller sämre? Finns det någon data på det? Det finns så många parametrar att ta i backskap för att kunna titta på det. Ja, men är folk mer ensamma nu än förr? Har vi högre eller lägre disponibel income liksom, till exempel? Jämfört med 20, 30, 40, 50 år tillbaka? Ja, det finns det mycket data på. Jag kan inte det i huvudet faktiskt. Jag tror att det finns ju många instituter som har tagit fram just det sistnämnda du säger. Men vad gäller ensamhet, där ser man att det skiljer sig ganska mycket mellan olika folkgrupper. Vissa kommer ju från kulturer där flocken, eller vad man säger, är det starka. Klanen då, om man ska använda starka ord. Ja, jag tror klan är väl ett svenskt påhitt, tror jag. Det ordet. Ja, jag vet inte riktigt. Klan i negativ bemärkelse låter ju, alltså, det är ju svenskt. Klan i andra sammanhang. På svenska kanske ett då. Det här är vår ett eller någonting. Ja, men exakt. Så kan man ju säga. Jag tycker det är så spännande med epiteter som man tar ett fine word och gör någonting dåligt med det. Ja, det är ju en politisk retorik kanske. Ja, men jag tror så vissa liksom mycket mer kopplade till familjen, alltså att man ska vara nära sin liksom familj, sin släkt, ha nära vänner och så vidare. Man kommer ju från den kulturen eller de kulturer där man helt enkelt inte har haft möjlighet att vara ensam. Av olika anledningar. Det kan vara politiska, det kan vara krig, det kan vara vad som helst. Man behöver vara fler, man behöver vara tillsammans, man behöver vara allierade om man nu ska vara liksom, och så vidare. Historiskt sett. Så, de kulturerna finns även i Sverige. Man ser att det inte är bara minoritetsgrupper. Man ser till exempel mindre orter också i Sverige. Alltså bland etnisk svenskar så att säga. Där grannskapet är mycket viktigare än kanske i större städer. Där vi stänger dörren när vår granne öppnar dörren. Så att man ser att äldre är mycket mer ensamma. Nu än någonsin. Men det känns väl kanske inte så mycket som
eller det kan ju vara naturligtvis liksom vad man är uppväxt som, eller vilken ursprungsnationalitet ens föräldrar hade, men också som du sa, småstad versus storstad. Oh ja. Just att folk flyttar från de här små städerna där far och mor och farföräldrar och släkt bor, kommer till en storstad, bor i sin etta och lever i sin lilla bubbla liksom. Ja. Alltid tillgängligt på en armlängds avstånd, men ändå mentalt sett så långt bort liksom. Ja, jag vet inte om hur du var när du var barn, men när jag var barn så kunde man knacka på dörren och säga, får du släppa in eller får du komma ut? Ja. Det sker ju fortfarande i mindre städer. Det gör inte det lika mycket i våra större städer. Och det behöver inte vara storstad som Göteborg, Malmö, Stockholm, utan det kan vara liksom Norrköping, om du förstår vad jag menar, eller Jönköping. Har du barn? Jag har ett. Hur gammal? 10. 10, ja. Pojke eller flicka? Pojke. Sitter mycket vid datorn? Nej. Ja. Ja, är han Generation Alpha eller vad? Ja, det är absolut. Ja, men det är samma. Jag har en 13-årig pojke, mycket data. Liksom, sådär. Och det är precis som du säger, alltså, när vi var små, då var det ju, hej, vill du komma ut och leka? Och på sin höjd så ringde man ju till husets telefon. Nu finns det ju inte husets telefon, utan alla har sin telefon. Ja. Jag tror att det är också en sak som gör att man inte, alltså, det är direkt kontakt mellan de här små liven i dataskärmen istället för att de faktiskt beger sig ut på äventyr IRL. Ja, och även när de ses så sitter de där med sina paddor. Ja. Eller datorer. Eller sina telefoner. Eller det är hilarious. Eller bara sitta på TikTok bredvid varandra. Liksom. Ja. Har vi någon data som föräldrar på liksom, hur vi kan göra det bättre för våra barn? Jag tror det kom väl ut rekommendationer nu på skärmanvändning och dylikt. Så det finns det ju data om. Det vi har gjort är att vi har, det är lite inofficiellt, jag vet inte, det kan ha kommit ut då när den här kommer ut. Men vi håller på att göra en undersökning om det. Okay. Om hur man upplever de rekommendationerna. Hur troligt är det att man följer dem och hur det skiljer sig mellan grupperna. Det känns ju som en nyhetsblänkare. Det kom 14 dagar sedan, Folkhälsomyndigheten va? Och sen så bara tyckte folk åt olika håll och sen så är det bortglömt lite grann. Ja, och sen är det ju så. Det har gjorts en undersökning kring vad man tycker och hur mycket man kommer använda det. Vi kommer göra en representativ sådan för att kunna jämföra om det skiljer sig mellan olika grupper. Du som har koll på liksom data och sånt kring skärmtid, har du några specifika regler till din 10-åriga pojke gällande hur mycket internetanvändning eller när datorn stängs av automatiskt eller någonting sånt där? Ja. Regler finnes. Regler följes. Inte alltid. Och det är det som är utmaningen. Vi har ju försökt liksom hålla det till 1 timme om dagen på skoldagar. Fullkomligt omöjligt. Han har ju fått en mobil nu, Hannes, så att han kan gå till skolan och tillbaka och vi kan tracka honom och dylikt. Vill vi kunna göra eftersom vi bor så centralt. Vi försöker hålla det till max 2 timmar har vi sagt. Och då är det liksom om han har lite det på fritids. Men det är jättesvårt. Men du har ingen hård liksom spärr att det stängs av? Jo. Han får ansöka. Okej, han får begära mer liksom. Japp, så han skickar. Och då vet vi liksom, då ringer vi upp och ser liksom hur ser omständigheterna ut. Just det. Innan vi tackar, eller innan vi liksom beviljar eller avvisar. Ja, den där är ju svår för att jag har ju liksom en inställning att man vill lära barnen och medmänniskor i samhället att faktiskt själv ta ansvar över det här. Dröm. Men den drömmen visar sig ju vara väldigt svår att förverkliga. Liksom både kanske som ledare och i team och affärsutveckling och sådana saker också. Att man vill linjera alla mot samma mål och man vill att alla ska tänka liksom klokt och fatta väl avvägda beslut. Men också som förälder när man hjälper en sån här liten människa att det är inga problem i sig att du spelar, men du blir ju helt frustrerad om du sitter för länge och får liksom en tantrum. Kan vi hitta mekanismer där någon typ av att datorn påminner dig och du kan ta det ansvaret? Eller måste man sätta in de här hårda spärrarna? Alltså, vad har du? Jag tror att någonstans behöver man förstå att barnens hjärna inte riktigt har det här konsekvenstänket som vi vuxna har. Men behöver de inte utmanas lite i det då, alltså för att kunna bygga upp det? Jo, men frågan är hur utmanades det innan skärmarna kom? På det sättet. Hur utmanades vi i liksom, konsekvenstänket när vi var barn? Ja, men skillnaden var ju, för jag då som spelnörd när jag var mindre eller yngre, spelen var ju helt enkelt liksom inte så beroendeframkallande.
Utan hade man klarat spelet en gång så var det så jag orkar inte spela spelet igen. Utan jag spelar det igen. Alltså nu pratar vi liksom Super Mario-tiden. Liksom. Ja, typ Nintendo 16-bit, 13-bit, 32-bit. Inte 13-bitar. Nej, det var länge sedan. Ja, exakt. Nej, men NES, Super Nintendo, Game Boy, alltså, så här, och till och med liksom första så här, PlayStation och sånt där. Ja. Men medan nu är ju spel byggda som kasinon egentligen. Nu är de ju byggda för att du ska, alltså apropå attention economy. Nu är de ju byggda för att du ska vara där, precis som sociala plattformar. Så att det tar aldrig slut. Så att där kan man ju tycka rent legislativt. Regulatoriskt. Tack så mycket. Så har ju Kina då som sitter på mycket data gått in och hårdragit och sagt så här, nej men det här är det som gäller, du får spela på helger. Och det kan man ju göra om man är en diktatur liksom. Men jag gillar ju inte konceptet diktatur, även om det på vissa sätt är förmånligt för folkhälsan. Det är rätt intressant. Jag menar, diktatur i grunden har ett intressant, alltså filosofiskt utgångsläge. Men i praktiken är det tokigt, som många ideologier är. Men jag tror att tittar man på olika, det behöver inte bara handla om barn. Nu är ju barn som sagt, det är väldigt fragilt, säger man då, fragile. Vad heter det på svenska? Ömtåligt. Ömtåligt, gud, tack för det. Väldigt ömtåligt in terms of liksom, just det här konsekvenstänk, och man har inte förmåga att fatta egna beslut egentligen fullt ut. Alltså, missförstår man rätt, så här, barn är otroligt kompetenta på många sätt. Men jag tror det finns ett gap där som vi vuxna har, som barn inte har, utifrån liksom förmåga. Så då måste ju någon annan vara där, därav den vuxna, vad ska man säga, närvaron av men vi olika har slag. väl förhoppningsvis någon typ av klokhet, livserfarenhet, vishet liksom baserat på vi har sett konsekvenser av handlingar på lite längre tidshorisonter än vad de har gjort. Liksom. Ja, det kan man verkligen hoppas. Man kan hoppas. En del mer än andra kanske. Ja, exakt. Men jag tror också att tittar man liksom i det stora hela, vissa företeelser behöver regulatoriska moment för att det ska bli automatiserat så småningom. Ett exempel är, man pratar till exempel om jag tycker det är så kul, jag sitter ganska ofta i paneler och sådär och för diskussioner kring hur viktigt det är att ha en ledare i bolag som är så kallat inkluderande. Och då pratar man om den modiga ledaren som är inkluderande. Jag förstår inte riktigt exakt vad som är modigt i att vara inkluderande, men tydligen är man väldigt modig. Och det är ju bra. Och då pratar man ofta om att man ska vara glad att man har de här ledarna. Och då tänker jag så här, men vänta. Borde det inte finnas förutsättningar, alltså ett ramverk som gör att alla ledare behöver vara inkluderande ledare för sina medarbetare? Varför är vi beroende av den enskilda individens förmåga att vara modig? Förstår du vad jag försöker komma? Att liksom om vi börjar förlita oss på enskilda individers förmågor, så finns det en risk att det blir vissa, men inte alla. Men när du säger inkluderande i den kontexten, hur menar du då? Ja, men exempelvis ledare som uppmuntrar sina medarbetares nyfikenhet, som inte är micromanager och så vidare och så vidare. Alltså så här som man kan tycka är basic. Du ser till att din medarbetare förstår exakt, oavsett om han är social media manager eller CFO eller what not. Ditt bidrag bidrar till det här i det stora hela, dit vi är på väg. Just det. Du är viktig. Utan det så kommer vi inte dit. Tydliga hattar. Så. Och om du behöver vara modig för att vara en inkluderande ledare, we've got a problem. Så att därom, lite liknande tänker jag kring legislations, alltså lagstiftning och dylik regulär. Men modig kan ju betyda olika saker. Det kan ju vara liksom att man vågar ta de obekväma samtalen. Ja, exakt. Men det behöver en ledare kunna göra. Såklart. Ja. Och i den kontexten är det ju vettigt att man är modig då. Ja, så därför menar jag på att även när det kommer till företeelser som till exempel hur vi man pratar till exempel kvotering av kvinnor i styrelser. Ja, men kvotering är ju ingen lagstiftning, utan det är så här godtyckligt, kan man tycka. Men som det nu har hänt till exempel, att man pratar om att statliga bolag måste ha 50% kvinnor. Det sker ju. Alltså man uppnår målen. Och det kanske blir att det får kallas kvotering de första 10 åren. Men sen blir det helt naturligt. Jag är inte alltid... Är du positiv till kvotering? Ja, jag är lite så här, liksom, jag var inte det. I teorin så är jag nog inte det. Men jag ser det i praktiken så funkar det väldigt dåligt när det inte är det. Så att jag skulle önska att det inte behövdes.
För jag tycker ändå att det ska räcka med att man är jävligt bra på det man gör. Ursäkta att jag svär. Det är okej. Men blir det inte, alltså det kanske, alltså på längre tidsperspektiv så känns det ju som att det finns en konkurrensfördel att vara mer inkluderande. Ja, det finns ju väldigt mycket studier som visar på att det är ganska på kort tid. Vilket gör att det är lite självrensande på ett sätt om man är motsatsen, eller? Ja. Och det betyder ju att kvotering är liksom ett onödigt instrument här och nu. Om det vore så att alla landade i det och faktiskt tog action på det. Mm. Ja, men alltså på en fri marknad så blir det ju en konkurrenskraft. Liksom. Ja, visst. Men jag menar bara på att sen kan det ju finnas gatekeeping och hej och hå. Liksom, men det finns ju strukturer och allt vad det innebär. Vilket är, alltså vi är ju bara människor. Jag tror någonstans så glömmer vi bort att det finns ju, we're just humans. Och då kommer det mycket känslor in och så vidare. Men för att komma förbi det så behöver det finnas liksom, olika typer av ramverk som hjälper oss på vägen. Just det. Så oavsett om man är barn eller något, ibland behöver man ramverk, om vi ska kalla det. Oavsett om det är liksom lagstiftning eller vad det nu är. För att man ska komma dit man behöver vara för att det sen i sin tur ska automatiseras. Just det. Där när man tar bort regulationerna så ska ju systemet fortlöpa. Förstår du vad jag menar? Men absolut, men i grund och botten från mitt perspektiv så är jag ju emot liksom, att lagstifta in sådana saker. Ja. Och då tror jag snarare på, apropå det som liksom, reflektion kring barnuppfostransbiten, att tydliggöra den datan och informationen, vilket är precis det du jobbar med. Det är jättemånga som jobbar med det. Det finns mycket data och det har det funnits de senaste 10 åren. Ja, exakt, men det kommer ju också bort bland de här fake Facebook-annonserna som vi också vidrörde tidigare. Liksom. I påverkansvärlden. Men nu pratar vi till exempel om Allbright kommer ut med som de gjorde nu senast för någon dag sedan, om det var igår eller vad det nu var. De har ju kommunicerat det här hur mycket som helst, också fördelarna med att ha jämställda styrelser och så. Det har inte liksom alltid rört sig snabbt bara för att man har kommunicerat det. Nej. Nu har ju det blivit bättre om man har sett i år till exempel än förra året i vissa typer av bolag och så vidare. Men bara för att man har det datat betyder inte att förändringen sker. Vi måste förstå att vi bara är människor och vi har alla våra olika drivkrafter. Jag tycker absolut inte det ska lagstiftas. Jag är inte för, alltså lagstiftning är ju ganska hårt. Det är ganska, eller inte hårt, men det är stort drag. Ja, och det blir ju också svårt att liksom justera det allt eftersom på ett sätt när det väl är mer präntat. Ja, absolut. Alltså, jag skulle inte tycka att det är, jag skulle inte gråta, men jag skulle kanske inte tänka på lagstiftning. Ja, jag vet inte, det är ett stort instrument. Däremot så har man ju sett att morot är bra. Jag skulle till och med gå så långt som i vissa länder så ger man morot till de bolag som i form av skattelättnader eller dylikt för de bolag som är inkluderande. Just det. Alltså som kanske har medarbetare som känner sig inkluderade. Där de också har en mångfald som speglar det samhälle de verkar i. Så att de tydligt inte diskriminerar. Eller där de har en styrelse som är jämställd och jämlik. Men, alltså förstår jag vad jag menar? En sån morot, jag menar alla vill ha någon form av skattelättnad, tänker man. Ja, det är ju nice. Om man är, ja, jag tänker så. Så att så skulle man kunna jobba, tänker jag. Absolut. Men sen är det ju vi som entreprenörer, du är entreprenör också. Ja, det är vad de säger. Ja, de säger ju det. Och vi är ju lite så att vi utforskar och skapar arbetstillfällen och bidrar med hälften av allt vi tjänar till det gemensamma. Ja. Så det tycker jag att man ska vara lite tacksam för också. Ja. På ett sätt. Och jag har inga problem med den uppgörelsen förutsatt att man tar det på allvar, att det faktiskt ser ut så. Ja. Digitalt ledarskap. Ja. Vad har vi på det? Ja, vad tänker du kring specifikt digitalt ledarskap? Berätta mer. Ja, men kan man inte säga att den här podden är ett försök till det? Vill du berätta mer hur du tänker? När man jobbar mycket från olika platser, remote exempelvis, att kunna kommunicera brett och få med ett djup, aligna kunder och team, så känns det som att för att få ett digitalt ledarskap att fungera så behöver man vara duktig på digital kommunikation. Vilket det finns likheter med
analog kommunikation, men det finns också stora olikheter. Så att det är väl mest det. Det är intressant. Jag tycker att det låter som all ledarskap idag. Okej. Som all ledarskap bör vara idag. Men det är väldigt mycket remote, oavsett vilket, nästan vill jag inte säga, men många bolag som inte är digital first by core har behövt bli det. Precis. På många vis. Så att det låter ju helt i linje. Det är ju många företag också som så här drog i handbromsen och back to the office liksom. Just på grund av att de inte riktigt fick alltså de fick inte fjutt på den digitala, alltså det digitala ledarskapet egentligen. Där de mellan cheferna eller projektledarna kände att nej, men vi behöver sitta och kontrollera eller se folk i alla fall fysiskt. Och det finns ju såklart många fördelar med att se folk och sitta med folk, inte minst, alltså vi är ju flockmänniskor. Absolut. Jag tror att man behöver också se att människor är olika. Det är inte alla som tyckte om att det var nice att gå in på kontoret när alla behövde gå in på kontoret initialt. Nej. Sen är det ju så att, jag menar, i grund och jag tror, nu är det ytterst egen åsikt, att mycket handlar om grundengagemanget du har skapat bland dina medarbetare. Som chef, som ledare. Som bolag i helhet. Har du, jag skulle säga att inte få en viss produktivitet, eller den produktivitet man önskar när folk är digitala, eller jobbar hemifrån, är ett symptom på någonting annat. Alltså, jag tror inte att lösningen är att man ska tvinga in folk på kontoret. Utan jag tror att det kanske förvärrar symptomen. Så. Att man kanske skapar en känsla av att man inte har tillförlitlighet eller för sina medarbetare och deras förmåga att prestera. Men att man kanske inte tar det ansvaret som kommer med en lägre produktivitet när folk är hemma. För jag menar, som bolag så bör man förstå att produktiviteten gick ner när folk har fått vara hemma. Vad betyder det? Vad har vi skapat för kultur i grunden? Just det. Hur uppmuntrar vi våra medarbetare till att faktiskt vilja prestera även när de inte är på kontoret? Så att jag skulle nog säga att det digitala ledarskapet är ju av högsta vikt idag. Oavsett om man har 3 dagar på kontoret och 2 dagar hemma eller vad det nu må vara. Men att tvinga tillbaka medarbetare, jag tror att det är liksom lite, nu ska jag inte vara, jag kanske är lite dramatisk när jag säger dödsstöten, men för många kanske är det som har möjlighet att gå vidare. Och de som inte har möjlighet att gå vidare får man ju, eller har ork eller lust att söka sig vidare, blir för bekväma. Då får du andra symptom. Och då går ju produktiviteten ännu mer ner. Men det är lite som du var inne på kring sammanhållning och kultur och förväntningar och sånt där. Och det är liksom som en parallell till ett digitalt ledarskap som jag tror är nyckeln för många företag. Så tror jag också att en digital kultur just nu är A och O när folk sitter på olika platser och egentligen rör sig i digitala plattformar. Och är det så att du rör dig i digitala plattformar och uppfattar andra kulturer och det fungerar, varför kan du inte bygga upp din egen digitala kultur? Jag tror att det är där många kanske tänker lite snett, kan jag tycka. Men herregud, nu kan man ju verkligen jobba på riktigt var som helst ifrån. Man har sett att de bolag som har lyckats med det vill säga att man har ju personer som jobbar i säg Spanien och New York och whatnot och fått det att funka. Produktiviteten är ju betydligt högre än om de skulle vara på plats. För tänk att kunna jobba från var du vill, ha den friheten och få jobba med det du älskar. Och det är ju det som många av de här, nu när entreprenörskapet är coolt, vilket inte var förr i tiden, så är det ju det som används lite grann för att locka folk att bli entreprenörer också. Du kan jobba från stranden, du kan sitta i Spanien och jobba och sådär. Och så försöker man locka alla till den livsstilen, även om man kanske egentligen inte är optimerad för det, eller tycker det liksom, visar sig kanske inte funka av olika anledningar. Men att kunna erbjuda det till sitt team, att vi träffas ett par gånger per år, men däremellan så är det andra kopior än att man ska sitta från 9 till 5. Jag tror att det finns också gemensamma moment. Vi har till exempel stand-ups vissa dagar så där vi går liksom och ses gemensamt. Sen är det ju, man får ju se det lite för vad det är. Man är ju olika personligheter. Vissa tycker om mer att vara liksom bland fysiska kollegor eller kollegor fysiskt. Andra spelar det ingen roll. Man är okej, man träffas då och då. Man känner sig mer produktiv hemma eller någon annanstans i världen. Men jag tror att liksom ha jag säger ramverk igen faktiskt, i det, ha någon form av ramverk i det fria är bra. Så.
Att man träffas vissa, liksom de här datumen ses vi, de här dagarna har vi stand-up. Och så det finns ju liksom satta moment. Ja, men det finns schema liksom, naturligtvis. Absolut. Och sen är det skillnad såklart. Har man med kunder att göra eller användare. Men då kanske man får tänka på ett annat sätt. Ja, och det är klart, jag menar, är det liksom ett hardcore säljbolag med en sån typ av ryggdunkningskultur, så är det klart att det kanske inte funkar att sitta hemma. Det beror på vad man säljer, vill jag säga också, givetvis. Men det finns, det är ju liksom personlighetstyper. Men jag tycker liksom, det som är viktigt är ju också mänsklig kontakt. Ja. Och att man hittar sitt liksom community. Och du kan få ett digitalt community, men det har man ju sett uppenbarligen funkar. Ja. Eftersom man kan påverka, liksom, eller politisk påtryckning och allt annat som vi har diskuterat tidigare. Varför kan inte företag skapa den gemensamheten? Men man behöver ju också liksom en mänsklig kontakt och närhet. Ja. Men det behöver ju inte liksom innebära att man träffas varje dag 9-5 och i den kontexten. Liksom. Det är ganska kul också, för det finns människor som inte känner ett behov av mänsklig kontakt och närhet. De kanske inte känner till att de känner det. Ja, jag tänker det finns ju personer som har olika behov. Alltså, såklart. Och har man någon form av neurodivergence, jag själv Asperger, finns personer som har olika annan typ av autism. Alltså, liksom ligger inom ramen för autismspektrat som jag gör, men kanske åt ena hållet där jag är väldigt social å andra sidan, men det finns ju de som inte har det behovet, men kanske har andra behov för att vara produktiva. Så jag tror att utgå från att alla vill ha det mänskliga, the human touch. Det är inte så. Men de flesta tror jag absolut vill i alla fall ha någon form av känsla av trygghet i att man inte är ensam. Sen hur det ter sig, det är rätt intressant. Jag kan säga att driva ett bolag med olika personlighetstyper är ju helt fantastiskt. Men jag lär mig, jag kan bara utgå från, jag lär mig jättemycket. Och man får ju liksom helt enkelt, man får ju vara ödmjuk inför att man inte vet allt. Jag tror det är det första och absolut viktigaste. Och vara väldigt öppen med det. Att är det någonting jag säger som är tokigt? Är det någonting jag gör som kanske inte makes sense? Och sådär, let me know. Just det. Så, man måste liksom kunna ha den diskussionen. Men att lära sig hur... Jag visste inte hur olika människor kunde vara. Jag ska vara ärlig och säga, jag visste inte förrän jag blev ledare. Jag tycker det är helt fantastiskt. Och vi rör oss alla mot samma mål. Ja, men det är sjukt intressant. Jag sa det till Per Hortnett också häromveckan. Just det här med att man i början av livet förutsätter att alla tänker ungefär som en själv. Och sen visar det sig att alla tänker väldigt, väldigt olika. Men vi har ändå liksom... Det är väl det man vill gräva ner och hitta, vad är det som är gemensamt där. Där man kan mötas ändå. Men sen så att säga, vägen till det vi ska åstadkomma tillsammans måste ju individanpassas på något sätt. Ja, nej men verkligen. Så att och som förälder också, nu har du ett barn, jag har ju 3. Och där märker man ju också att många som inte har barn, de lägger väldigt stor emfas på att det är föräldraskap och uppfostran. Men när man har barn tror jag att absolut det är en viktig komponent att få barnen att känna sig älskade och trygga och uppmuntra det som de är intresserade av. Men de kommer med väldigt olika, alltså de kommer från väldigt olika håll. De har sin personlighetstyp redan liksom mejslad i sten från dag 1. Och det måste, alltså och då gäller det ju bara att vara lyhörd för vad har det här barnet för behov eller den här individen för behov. Och hur kan jag hjälpa den personen att, som till exempel är man väldigt outrageous, liksom hitta på saker, väldigt sådär entreprenöriell om man så vill, eller liksom springer snabbt. Leda in den personen på positiva uttrycksformer för det snarare än att hamna i sämre grupperingar. Så uttrycket kan vara samma. Ja, visst. Och det är ju så. Jag menar, det är ett typ av ledarskap, föräldraskap, om man nu ska bygga på hur man ser det. Definitivt. Så att jag tror också att man blir... Jag tror alla kan vara bra. Alltså alla kan vara en ledare. Sen kan man ju såklart vara olika slags ledare. Men nu ska jag inte hårdra det. Men om jag jämför mig själv. Innan jag fick Hannes 10 år sedan och efter. Jag är en annan typ av ledare. Det är bara det jag kan liksom... Bättre, sämre, jag vet inte. Men jag känner verkligen att jag är en annan typ av ledare. Mer empatisk? Jag tror absolut mer empatisk. Jag ska säga någonting som kanske är inte så populärt. Men jag har fått höra att jag kallades för Ice Queen innan jag fick Hannes. Så jag säger ja. Jag är nog förhoppningsvis och troligtvis vad jag har hört i alla fall mer empatisk. Men jag tror också att vara mer flexibel.
Just det. Att vara mer öppen. Mm. Att vara så här, okej, det blev inte som jag hade tänkt mig. Jag kommer ihåg när jag var gravid med Hannes så tänkte jag, nej men Hannes kommer bara få träklossar. Just det. Du vet, hela den faderallan. Det Ekologiskt hemmagjord 100%, mos. japp. Allt det där. Så kom han. Och så blev det inte. Mm. Det gäller liksom att få det att funka. Ja. Och hur man blir flexibel i det. Det tar jag med mig. Jag är jättetacksam för det. Ja, det är ett otacksamt jobb. Det är ett otacksamt jobb, men väldigt kärleksfullt och trevligt på många sätt också. Så är det. Om vi ska summera ihop med några sådana här smartheter till lyssnaren som har hängt med hela vägen in i mål här. Tack för det. Tack, trevligt. Vad har vi att komma med? Vad har vi att komma med? Vad ska man säga? Sammanfattningsvis känns som vi har pratat om väldigt mycket olika saker. Men jag tror vi började med representativ data, vikten av liksom, data som är tillförlitlig. Sluta fatta beslut på data som inte är bra. På killgissningar. Alltså killgissningar. Men det finns ju faktiskt killgissningar i form av data. Jag tycker det är hilarious. Just det. När man bara har gjort undersökningar på vissa. Liksom mindre grupper. Det bästa killgissning, vet du vad det är? Berätta. Det är kvalitativa undersökningar. Det är när du gör intervjuer på 20 pers som ska representera halva befolkningen. Just det. Det är och det kan man fantastiska göra själv. Killgissningar. Ja. Som företag också. Hur bra? Men jag tänker just det, liksom, när det kommer till data, hur korrekt den är. Om jag sitter och frågar massa frågor till ChatGPT, vilket man ju gör. Det gör man. Ja. Upplever du att den datan är liksom korrekt och i så fall till vilken grad? Ja, men det finns ju, den hallucinerade sig. Alltså, herregud. Jag tror att man får ju använda ChatGPT rätt. Du får ju förse den med data. Det jag gjorde, och det vet jag inte om det var okej eller inte, men jag tog era rapporter och dunkade upp dem i ChatGPT och frågade baserat på de här rapporterna kan jag få en executive summary lite grann. Fick du det? Det fick jag, absolut. Var den korrekt? Jag utgår ifrån det eftersom jag inte läste rapporten. Jag hoppas det i alla fall. Vad roligt. Det du kan göra är att be den kontrollera sig själv 3 gånger innan den skriver. Okej. Ja, det är smart. Så då gör den ju test på sig själv ett par gånger. Det är ett bra pro-knep. Annars, absolut. Den kan ju dra sammanfattningar och på så vis är det nice. Och skulle man däremot fråga liksom historiska företeelser eller liknande, då kan det vara ganska biased. Just det. Sjukt kul att höra ibland vissa saker. Apropå att bygga upp sådana här woke-staket eller andra staket runt datan också. För att den inte ska diskriminera någon. Ja. Susanne, jättekul att prata med dig. Ja, tack detsamma. Tack för att du kom hit. Tack. Om man är nyfiken på dig, var hittar man dig närmast? Ja, det är på vår sajt, perspektivo.com. Eller så, helst av allt tror jag, LinkedIn. Gå in på LinkedIn och där finns vi och bli kompis. Men för att summera ihop det då. Basera beslut på korrekt data. Var inkluderande. Det är trevligt. Och var modig. Alltid. Perfekt. Tack. Tack.